det hållet eller? Ja, vi tar oss ut över höjden här och försöker få en bra överblick över området, ja. Så att vi ser långt. Ja, men där är ni ju. Hej, välkomna. Det här är Filip Örnekrans. Det är min kompis, i alla fall lite grann. Ja. Jo, det får man säga. Jag anser att han kanske är en av de bästa, han är i alla fall en av de bästa älglockarna som jag känner. Det här programmet ska alltså handla om älglock. Nu kanske ni undrar vart Marcus är. Ja, han hade lite mycket att stå i, så jag lovade att hoppa in för honom. Välkomna till Jaktkunskap.